Hei tid, så det etter her ved en nødvendig parste av Gjerstamål, og vi det så vant Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av å redigere Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og hette sendingen Gjerstamål, vær hjertelig velkommen til sendingene. Og jeg får spørre Paul, hva ligger til deg hjertet der, Paul? Ja, det er så Gjerstamålet til en øren. Ja. Sen tror jag att jag lägger också ut som jag pleier å gjøre Facebook och så fick jag hessa halsarna av Messenger fra en som jag läser det och likat det och så skriver jag i honom akkurat och så sendte jag mig det till er. Han säger det var lite firma i Ångland där bäst 12 människor hade arbetat. Mittlen hese mennesker var best til en øyne kvinna kom til tryggvaren Jesus. Jeg tar i årsøk at hun ikke fjallt i hese støvesøyn og vittnar i fyrir tøymen og frelsaren, helt og starfelleier henne fyrir gjølt. Hun talte ikke tar happeng og be om samtale ved stjauran om hese støvesøyna. Vilte vekkene uttalande viffer, sier fra seg starve, Etla alle stjaurans og Jesum verset. Tog tryggvenner av Jesus var helt for spott og haltande. Stjauren hugte bilsen og eie hennara, etla kvinnenar. Undrande, ja. Sporen malte han om hver i rad hon heie at heka. Og myskre valta jo i egnom heime etla arbeidsplassen. Og i stunden svære kvinnan, et hendri ljøsjæra sjåre. Sattlig hans møylande, svære sjåren starskvinnes øyne. Ja, kæra syster i herren, du hever svære, dit ljøshamsens, og i trønne av Jesus Kristus. Så Jesus sier, tid ljøshamsens, stavre stendra fjallestikke. Og enderteker så Paulus nekket det samme, og at vi som i omkom for anlitt noen aspekter dårlig herrens, være ombrøyt til samme mynd fra dårlig til dårlig som fræren i ranten. Og etter var det 8 starfjellere kom til trygg for Herren Kristus Jesus. Jeg ble så hotig nævnes ned at det kom til ikke annet enn tenke det fram her. Ja. Det är rätt otäckande. Ja, det är rätt ja. Det är. Vi det sände på just där Kristus ja. Ja. Vi det sände på men så är det att det är syndaläge. Ja. Som jag har väl inte ofta ju vi så ja. Att hon är inte syndaläge till att täcka. Det som boskapen kraut av henne att hon inte tog sig iltan ökrona. Akkurat ja. Han säger här och Petrusbrev 4 och i helt att det är så mycket väl höskande att ta in till det här samma här som vi läser här och i 4 Petrusbrev 4:8. Så jag det är egentligen vikkommande att det kommer fram. Men vi måste säga att det fick en lycklig ända till så kvinnorna. Ja. Så här ser han att det här att Taino Kristus är väl och i halten hon. Skulle ösna till vapna till om vi samma sinna dig. Tog han och hever i halten hon. Hever inte gera vi sint långkor. Så det liv att jag tog det av efter i halten, inte efter människaliston, men efter vilja Guds. Så här har vi den hittling av vad det kräver ett långt. Vad sinnaliga och i Herren instrukna vi då i. Tar vi bara hans boska fram. Akkurat, ja. Ja. Ja, och i hela tiden, ja. Alltid. Ja. Alltid, ja. Det ja. Så jag räknar vi ju själv så är ofta tors först. Ja, det blir tors. Ja. Jag minns en man som
vi møtte opp i SMS för några andra sjöarna som jag känner inte var, men vi hade haft också, vi hade inte skola samma kvällskola. Och han kom så till mig på bosan, jag visste han var nog så bant framme. Så säger han, nu, vrövlar du i linten än vi samma lä, säger han. Hade du tøyne. Og jeg tar falt virkelig at dette her sinnelei kom med hjelpere. Jeg etter reagerer i min naturlige sinnelei. Så heter det gleps og forskjellsart. Men jeg venter så sier ja, og til lustar. Ja, sier han så venter han helt. Hadde vært bare for, kanskje bare for å prøve med, eller bare kjent, eller spølende så hardt. Ja, jeg lustar hver jeg for, sier han. Men jeg kunne ha lagt av vi reagerer for kjærst. Og det har vi sikkert ofte gjort. Jeg minnes det første tøyene som og sjuksen i Klaksvik. Da jeg begynte å vitsa, og til å vitsa, hvis vi tenker tøytningen av det, altså til en røyne og lytelig godstyrskan, altså i godsegen av vitsa, mennesker trångtorra, et eller annet færleis åndsjer, lykke mye kordera, og så kommer fram av veldig imiska menn som allikevel herfratt vår sikvande. Altså var det kommet til sikk som og i det første tøyene tar jo evangeliet da bo her og 16-18 til Antos Lån var her i 11 måneder først før han var tjobbo her ferdig ut fra havnet til Norrøkjær. Han var 11 måneder utan å være atter i havn. Ja. Og jeg halte at jeg har lyst at Bayer Heser var og Midtlentorra som kom trygg. Og jeg kom så inn til den øyne, og han sier, så jeg brukte nok så ofantelig år, at han selv var, han skøtte ikke om meg noe. Jeg sier hver, og så nevnte jeg navnet i honom. Jeg sier, nei, det trykker vi alt, og en som øyne for å komme til trykk var Jesus. Han øyer han sjøen. Det er jo et åren av mannen. Ja. Så jeg har lyset til, eller hørst til, at han var i midtelen til. Akkurat, ja. Det var helt underfullt, altså, merska. Hvordan omtrande han ble bøyna ved i svær. Og det stender en sanje at la tøgnt han fattla, og han som ikke godt spatt ned, stender en sanje, men herrens freste skærer må vi gleder ikke her, vi gleder ikke her. Og det var, altså, vi det som det vi skulle smakka og så kjærene gøver, det smakka jo vel tannvitsjane. Han får så veldig kjøtt at han. Ja. Og hin, øysen i øyne ferie kom, jeg har øysen vitsjat tannmannen, og jeg kom spaserande några stänkren här, og nu sitter han og da hadde det ofte så pollarstand der til å stå opp, og han sier at han pollar til, og løpte med tilsyn, og sier, «Gang du enn vi er sånt fattelen noen», sier han. Jeg sier, «Jeg kan jo nevnte navnet av noen». Hetta tvattle freste til. Her satt han. Ja. Og hetta tvattle freste med. Det er en dorskaper. Ja. Og jeg er en av mange mennesker, evangeliet. Men det er kraftgods til frelse for kvantan som tror i det. Og i mest ordelige som han er. Hvordan han trafst. Og i minne så jeg var ikke om dette var åren. Det var viktig dag og i øyne trusja og januar måned. Og vi var her når i mal av selen og i Nordtøplet, nettopp han vetren. Og for iver, for jeg ville vitlig gjøre for henne. Og da jeg så kom gengande, vi gikk og nåra Skalaberg, og for vi Skalaberg, folk var for han, la kausen, ja. Og da var det synte så vattligt vevor, et som vi kallar vatakav, ja. Og så kommer det som avren ut, og vi kommer viltjast,
Och Evald Kjellbro, han kommer så gängande om han bräckorna, fiskbräckorna och ösna fylka. Och han säger vi hämta mannen, förståa fylka Victor, säger han igen. Och mävren svärar attor, ja, säger han vitjar med och kallar med vinen. Och ska man inte fylka vinen och chassar? Det grävar. Ja. Det hade jag akkurat, ja. Alltså det är så några nyanser av hur en människa kan inte visa till att det som är vårt, det är inte det som är. Nettopp, ja. Ja, det är alltså, det är väl ofta så att människor har upplevt mer än de visa. Og jeg minns 2 menn, ene var inne i køkbjørnet, og han gramte seg så øyne om en annan tryggvande mann, og var kjetter om et her, men jeg visste ikke om at jeg som var tryggvand. Jeg visste ikke om det. Nei. Men så sier bare så at vi, han ble via tåsmetter, så sier vi at at du er så opptidsen av hånden, det sier meg nek om at du måtte ha opplevd akkur sjálfur. Og ta brasta ikke om. Og han får nesten akkurat, her traff du meg, sier han. Og ta vist seg, ta vet jeg. Ja, tog har han sagt det. Tog har han sagt det, ja. Ja, en ærefyr, ta stod vi utanfyr og gjør det nekker opptøker til en sjånvarskjending som vi ville ha fra jeg vet ikke hva City Church ta et evangelius. Det är ju eller något år nu och jag stannar här och till sånt där kava och att få sånt där kava med 8 från. Och så kommer en till mån och han begynner så läsna lucka som att just där green på stor och forskell sort men jag pratar bara mentalt vi han och sort och men så öppnar han sig. Så säger han till att han är själver uppleva det här som onkura. Det ringast säger han att ta fiske framar att säger han. Det vill inte färra fram alla. Och så nej, det stämmer. Det som man ena för finns in i hjärtat. Det är för omgående gjort att. Och tror det uttryck att säga vill inte färra fram. Ja. Det kan inte färra fram. Det kan inte färra fram där. Du kan inte bli avfattad på standande fot. Nej. Så fattar han inte sån. Nej. Det är akkurat det. Det är ett ärvet versk från en ärvion gode. Som här var en ärvion kärlega. Ja, det är gott att det är så. Ja. Det har varit löjligt väl hvis det inte väl. Ja. Alltså vi halta ganska imest om och själva och om andra. Men hvis det inte var fyr akkurat här att det är hansara versk. Ja. Ja men så är det som till lärersveinarna och Rastlös borde Jesus kvar kan ta bli frälster då. Och till akkurat ja. Hvis det var näka vi och själva så var inte på stor nökron. Slett. Inte tryckt och inte frier, alltså. Jag kommer tänka mig till er nu att han säger i 4 Korinthierbrevet toucha och 2:3 va. Han säger är i omgått lastöjt. Kvarstje jöton, grikkon, eller samkom och gods. Jag tror det är vers och bibeln att Kvarstje kunde vi säga som företagna. Öjnen det lören. Satt i gamla aftan. Öjnen det lören. Ja. Och så ser han om sig själv Paulus. Så lös röjning är öjsnu i ötlån. Över ötlån till viltar. Och så är det inte det som är själv är till gag. Men det som hinnom manko är till gag. För att det kunde vara frälst. Ja. Och så får han över och i 4 Korinthierbrevet. Som i Bibeln säger detta det sista verset och i hela kapitlet det ständer 11:8 och så säger han vär i efterföljare mojner ans och jag följer Kristus i efter. Och i minnes här och jag första sinne läsa det här och tog det till mig och spurte mig självan kan du säga så? Och det kunde jag aldrig. Det var så nytt för mig alltså. Att det här att färra ut som skriver ständer i 17 Korinthierbrevet 4
17:5. Det är sända på i Kristus här som då är god och i amen. Vi är sända på i Kristus här som då är god och i amen till vi och vi är Kristus här. Vi är satt vid god. Vi är satt vid han som inte gör det synd, men som god gör det synd för Jakob. För jag vet ju att de skulle vara rättvis god. Så att det änden av 4 kapitel. Ja. Så att ta så här så versen börjar av att det är upp och är till. Alltså, det är så det var så tors först att gåtäka av tog att det var något som motståva och i det gamla människan inte i här så kännliga människan men och i det naturen som är rått och i gamla människan ja. Det är också en stärfästning som Jesus kommer vi i Matteus 5 att tid är religiös hemsens. Ja. Stäver i ständra fjällestitch. Rätt. Och det är en stärfästning. Han säger här att det är tänt helt religiös och sätter det under käppemålet. Nej, och ljusastäkan så lyste ötlen husen. Lät det så att ljustickare lysa människor så det kan suttja gå verkstickare och ära färgtickare som är i himlen. Men den här stärfästningen är inte tid är ljus hemsens så är det. Men tid är ljus hemsens. Ja. Stäver i ständra fjällestitch. Ja, nej, det är så bönrätt skriva och sakta. Jag också att det här människor så gör sig till kännar och på är imska matar så där vi inne ju nu ta säger att det samma faktiskt här att det fjällas inte det som är ojokon alltså det är så äsa att jag tänkte sambavisa tjänsterna som vi nu kommer då så ser han och Galaterbrevet någon 5 och vers 24. Att det som höra Kristi Jesus till häva krossfäst hålten vid listan och gyntotest. Det är rätt en utsag som säger bara det som höra Kristi Jesus till häva krossfäst hålten vid listan och gyntotest. Det är inte annars som kan skriva så. Nej. Känner och så säger han att det här ta i vid liv i andan och så lät jag oss när på rockar vid andan. Lät jag kunna inte tro att det tog mig i så ett ätchak för annan och övontak för annan. Och så kommer det vers i också om brövor. Och särskilt att det uttrycker brövor. Tala i om ett stärstlemoin. Om nu ankor skulle vara tidsna av foton av ankrar sint så hjälper jag till rätta sitt antal i. Vi spek för oss anta. Og så til den sjals at det ikke øysene til over først av. Og bedre hver annars birar, og oppfylle såleis lov Kristus her. Tøy om anker helte seg vera neka og til å ønske, så darer han seg sjálvan. Når øyn og hver røyne så et egna versk, ta skal han hava røvsøyt best etter tøy som han sjálvor og ikke tøy som en annar Og at det her nekka halt enn standande. Altså, hvordan godt gjør det personligt, da du leste det. Det ikke patron at du ute. Det ikke ute som sier til at nå måste du gjøre det og det og det, og så måste du lære deg akta med. Det ligger ikke her. Det ligger ute at du til så som skriver stendt. Og så skal du bare anse etter at ta du først at du ikke øyne ved første av. Akkurat, ja. Og hatt det nekka holdt en standande at hvis vi vet at det er menneska litt, så hadde vi sagt at du ikke alt er mer. Hvis det takler det noen her. Ja, nettopp, ja. Jeg tror ikke alt er mer at jeg kan fære til som du vil med fære. Det slett ikke det. Han var ikke akkurat hos vi der. Og hva kan hente at vi kommer nærhøyden av noen som har felt hentan her, som vi vitsa, som er tidsen av foten og jankrar sin. Ja. Det er altså
han vet att vi är dost som då vill nu ett nog det ja. Korsian allt och det är så akkurat det han hever inte utvalt okkom tøy av vi är så fullkommen och väl äkna ja. Faktiskt första motor. Det har framgång alla vägen och jag är inte att han uttalar sig om Israel. Det var inte tøy att varst så höjliga. Det bättre än ett andra. Och det är samma vi och ötlon. Men till hans verska. Och här säger han här att du läste här att bära kvar annars birar säger han i öronverset och uppfyller så att lovkristusar. Och så säger han i 5:e verset, nej, en kvar ska bära sina egna birar. Men jag hukte ena för efterrätt det låga sina motsatta. Men det är två imisk år som är däckas här berget. Det är visla bära birarna till öron, bära kvar annars birar. Alltså, det går faktiskt på av vägar. Och det kan vara att jag har bruk för att jag bäst mina birar och omkring annan dag är det övervåta. Men hade här till en kvar ska bära sin egna birar. Han sier det samme vid at en kvar røyns egna versk, som skal råse ut best etter man sjølver, ikke etter man annar så en kvar skal bæra sin egna porsjon, sin egna past, sin egna lota. Ja, altså det som atla mer. Ja, akkurat. Ja, og det som atla til her, vi skal kvar sin leie, og Anja, han sier eistig her, at kvar sin leie, vi skal bæra til som okken givja bæra, ta loteren i løyvnen, men omfram til så slår eisne bæra birarna, altså det som tinker tjak for nørrene. Jeg minnes det, jeg fikk noen bøker fra Kai, og jeg glemt høyde av hesebøkene, men hun var sånn, som vi platt å si fortreffelig, altså. Til hei så har det replikker som, så var det en eldre gammel med vår som, og han heit altså, ja, så akkurat som Paulus heit det her, i 17 Korinthbrev, i 11. kapittel, da sier at det ratter for at han så armer en dag og så skulle huxa han ikke spittlast og ventast for at vi øynfalt at troskap med Kristus. Og hesten her som hei venstar fra hesten øynfalt, han var blitt så klauk og sjalvor, og hesten gamle først var vitjan. Og han sitter framför pejsarna som det ofta gör i England och början var ensk och här är berg hot och fjalt och sitter här och så kommer det en gammal och äldre mer lika vi att lika som att det var jag lite att säga men han tar bara klovan på en vägen. Den gamla ja och så med han hins här så liskar han och en glow och öjda ta att han glowen som var mest brännande. Slått igen av oss då, borstod fra och så. Och så fortsatte han att prata vi igen och huggde ju på, vad blev jag av sig glowen? Alltså, han blev kastvärst. Det var så långt så la han här bara och det rejk alltså. Och så tog han klovan och igen han pratade vi igen. Så tog glowen in att linar. Och så en lite löta så var den akkurat det samma som hinnar. Och hästen huggde på han vi tar det i ögonen och säger jag kom. Ja. Bära hatta sig. Jag kom. Ja. Alltså jag helt hatta var så förträffligt alltså. Då jag var själv bo i Brighton och jag alltid varit utomhus tror jag månader här och bo i Holland och där om man möter stranden här. Och här högre men ett visst men det var en baptistkyrka. Platt jag färd här möte söndagskvällen. Och två gamla bo här. Och så var en annan med år en med år och en torsk var ösn här bo här till loja för jag vinner sig några pengarna. Och det var så mest vi hästen här Falkkanalen att det fyllde så det var vi. Och visst, och ville veta allt om det som bor så för jag känner sig trygga. Och så om det töjna, det är i vetren i 88, alltså först i 88 så
13 februar kommer, og nå fyller jeg vårt då. Vi fattar i 38, ja. Fyller i 40 år. Og ta føra ringtja, og ta ble pura for det og sånn her. Altså, han ringte, og ville ta fætre med. Så tar jeg man ikke færtelefon eller noe sånt, da. Og til enten så måtte jeg spørre meg hva det var. Jeg sier, her er en så almindelig dronker, altså, sier hva det bor vi, og så løyte man høye, ta an til krøyden, og så fremetter, men vi da kom til hva Jesus, mamma løyte jeg kom da. Og vi ble fyra syskjen og alt det til. Altså, det er ikke at jeg opplever så hårdt. Akkurat har man fyllt det til. Der kom jo en tro kors, det hink, og korsen hink her, om man får peisene. Alla stilla ett ansmål alltså. Det är så gamla blev ordentligt gamla. Så det blev öliga gott höve till att vara chatta med oss så att de kunde skriva en vet här. Vad är det så gott och vad är så fortalte jag dem akkurat hur det var vid det. Löven under färgen mellan samkommen där och det tycker man inte och det känns det slett. Nej. Men så har jag framåt sportan om inte onkel bröder som kommer vara där som jag kan ta brota breje. Jo, han visste öna och hov alltså Brighton hova. Och han förs onta med en sån marken då. Han sitter och ska köra något mer. Och det är ställt och pojke så är det här och så kör jag bara till hus och då finner jag allra att det hus. Säger jag till. Så körde han till och här kommer så samband med en samkom. Jag gamla och äldre folk kom och jag vill få onk. Ja. Ja. Och att det är det här som ger löjves och rykt alltså. Att du känner att det är han har så sanna god och han som han sände Jesus Kristus. Ja. Det är fantastiskt alltså och Bibeln hon och tosar öla näck och Jesus tosar öla näck om att det är ljusa. Ja. Och vi såg att det är här och vi vet av inne att det för några förnar här han säger att ta en evangelium och fjäll så att time nu för tappas till fjäll där som god och just hem här blinda huxan in av ansikvande 4 att ljus från evangelium om dåd Kristus är hansar som är mynd Gud skall inte skuina 4 time. Och så säger han inte och självar predikar vid. Men Kristus Jesus som Herre och självar som tjänare tyckare för Jesus skull. Och att det här tog Gud som bei at ljus skulle skuina fram ur myskre. Og ta sier han til at han først han sier vær ljusa. Ta alt skapar verste byrjar. Ja. Tog Gud som bei at ljus skulle skuina fram ur myskre han og I hever lætet til å skuina og gjørsten okkara. 4 kunnskaper om dård Guds og asjon Jesus Kristus skulle lysa fram. Så det är fytter och metranäck vill jag slå. Alltså så är han ju i bröven är väl att bli med här och för att läsa det och så kan jag gott säga att det är akkurat som är att ta i läser i bröven och så spyr jag bara han som upplöser mig om allt det här gärna levande ja. Så bara spyr han att så löser ja men till dömes att det här där han säger att han säger jag har talat att tickon I Herren att ditt ankar och hoxan vill jag häva. Men han och I vittler tickon ska bära dömsung för han så Men bröver präts är en omskärring. Får lite att ta en ettermer. Så ju krossen inte avstått långt. Jag vill inte att han skulle skåra sig själva såntor tar vittliga tickon. Tider jo kattla till frassebröver, nöjte bäst inte frasse, halt någon till höve, nej tände och I karlöka för öron. Till ödleven uppfällt I ögonen året och I häson, så ska älska nästa tøyn, som till självan. Det är då ju I Galaterbrevet om 5, det är sista versen I här, mitt I. Ja. Och så spyr jag bara till
att kvar är det alltså säger kvar är det alltså är det hese som så man känner ofta oj halten den här där ströjande emot det ja och så säger han nej hette skriva för att du ska söka hur du inte ska vara och till skriva för att du ska söka hur du ska vara och det är inne i allt det chamär och en sån luttlon prate av skriftstövna söka bara hur du ska vara och söka bara hur du inte ska vara och så fällde du bara fram ja och det han säger här Jesus själv var annan för att loja att titta ut allt med jag ut allt täck och jag har sett det till att vi ska fara ut och bära avväxt så avväxtlikare ska vara vi som färdig kan ge att det kom allt som till bean om en namn och mojno och på en fram och undan har han sagt här att det kunde vi kalla vidare så i allt det som vi har hört av färdigbuden har vi kunnat göra stickorna så så heter Eisa det innara förhållet som han vill häva fram och i okkon. Så att jag vet världen som Kolossbrevet säger till lantarmal i hemmen som är Kristus och i okkon. Det vill säga att det är Kristus som lever med er. Ja? Sekne gröjk och najestår är Kristus lever med er. Och så har vi också spurt, men har vi också ära och apert? Nej. Tog över till apertna. Lät han liva så ett lov och utan likam. Tog det är hans här. Det är inte tog det han likam. Det är träckat det. Jag vet inte upptryckningen för Filippe Braun så just nu. Och jag hade en annan dag av Filippe Braun 2, ja. Men här i 3 kapitlet. Här det kommer att tydla fram akkurat den här månaden här. Och i mitten halt och anta. Mitten till man kan se utvarstes och det som är invarstes. Kan du gå tacka från första vers här i Filippe Braun kapitel 3. Han säger, och så gärna brödermoine glädjest och i herran att skriva i samma till tyckare trösta inte med. Och det är tyckons rikant. Det att han blev vi uppmuntrad just om han häver. Och han nämner glädjerna så väldigt ofta och just ner för att stötta Braunen. Onkel sagt att det är det Braun som tar mest om glädje. Så säger han här, har vi egen efter hunden? Har vi egen efter en ande arbetsmann? Har vi egen efter sundersgärningsnäm? Och ta sipar han regulärt till dessa här personerna som alla tøyene ville släppa blanda lovna och i najna och i evangeliet och ta itra och i, ja. Och som inte skilte till att allt det gamla till att vara utvarstes, ja, men för att peka och att det som skulle komma och som är innan nu, det värsta som Jesus kom för att göra, för att vi det kunne eie et nytt liv innan og jokken. Og han sier hvordan annars er ut i omstøvende jokken. Så eier vi det til innvarstelse. Så for han har forklaret at det er vi sunderkjens, da mener han vi gjøter som omskarene. Så sier han i verset, «Tøy vid er henne omskarene, vid som tjena gode og antahansere. Råsakene Kristi Jesus og ikke seta lyd okkara til halte. Och så för han så hållt vi allt det som han kunde ha röstat av. Det som han var fötter till och så som han var fan in och han mötte Jesus av en till Damaskus. Och hade gånger så klart och tydligt fram i jakten, ja, det som Jesus talar i evangelien, kanske mest i hans evangelium, men äst det till hinnom. Och så att det här Paulus, ja, att det är inte det utvarstes som talar, men det er innvarstes. Og det utvarstes teler ikke utan at det er inspirera og kommer fram som avvokster av tog som vi andre går spår og i åkken. Altså at vi tjener gode og i andre hansere. At det sier så bedre, Janne. Ja, alt er utrolig tog. Øysene og i Jar kom igjen en samtale om nettopp at det holdt og målen och att det kände halten någon alltså lika någon. Ja. Och som han säger att
att han säger om gamla människor. Alltså, det kan gott missskiljas vid detta. Ja. Men gamla människor, det är halvtid, alltså till naturen här. Ja, du sagt inte, men det är så långt råande ut här som det inte har Kristus till. Och det vill heller inte av i sådana stav ut och lika med. Det vill det vara löj hvis det vill stoppa väck. Ja? Och ta ju måtte som vi läser här Kristus loja och i halten någon för att vit och jag don hans är deja det kommer att vara lost från halten och han säger att gamla människor var krossfäst för Kristus för att synda likam skulle vara ett lunch. Och det är synden som var i likam medan i mest i tesen han helt till att detta skönliga det är som nu anten bor i och brukar till att tjäna gode att halt var halt alltså. Annars först det var synd eller det var detta likam så var det halt ja. Men det är inte långkor råand i halten synda likam ja. Och det är så mycket intressant akkurat det här tror jag att jag sa ahisen här att tänkte jag snacka igenom. Att snacka nytt. Ja. Och östen tar ju så vitt jag och en annan och vi kommer att ta som att det här det fick fäster som smadrankor. Det här som Osvald och en för sig Osvald kör på. Han talar han säger till att det är inte till på som tog fast att komma till Jesus. Men det är båda som gånger ut från gode. Tryck var han Jesus Kristus så ska det vara frälst. Och i som båda ligger kraften till att bli frälst. Och i som båda ligger till att han ger värst och ut här. Och till trost du. Till att han färdig att trycka. Tog att ta centrum om Helig Antan att han sände han för att han skulle sannföra heimen om synd. Och så säger han om rättvise och om det om synd tog det tryckvisa med. Och det är det som inte tryckva. Om rättvise tog jag färd till färgmån och tid så inte mig så långkor. Så det är det som tryckva. Och om det så är huvudingenjören har mig dömt. Och östen tar och jag fänkar att det här. Kvar är kvärt, ja? Du visste inte fänkar kvar är kvärt. Så var det något som en vettling och allt. Och man vet inte i ötlorna. Och det är ju så metallig avvärskan. Och jag händer personen mest det. Bara få egen upp för det. Kvar är det han som lärer oss. Det är anten som teker av Kristus och livande ger ett år i oss. Ja. Så vi drar för att fäta kvärt kvörst. Det är akkurat det att det är det som han kommer in här vid Nikodemus. Ja? Han tar vi om ändeföjningsna. Han säger Jesus svarar i honom sannliga sier til ver en ikke føtter av nødjon kan han ikke sutja rydgjegods. Og ta Jesus tåsar om rydgjegods, ta tåsar om at det her himmelska rydgje som vi hele andan kommet til okkara. Og tog standa vi til her, altså alle vi til faktisk føtter av andan, hvis nødja løyv noen, vi skiljer ikke av sånn. Og det er møvelt å skilje det. Og hvis ikke det var fire at anden kommer okkur til hjelpere, så kom han til trygg, va? Det er så, hvis du løser anden fra likam til videre, så er jo likam dette. Løser du anden fra evangelien, fra bådskapen, så er det. Så er det dette. Ja. Så er bådskapen deg, ja. Og tog det så øyla nekk mer enn år. Og det er Paulus Eisen sier, han sier at rydgjegos ikke år, men kraft. Ja. Det er kraft. Ja. Og det anden her, altså, og den kraften lov,
Og i liv någon ljus, som man sier, og i ljus någon kærleikene. Ja. Og jeg så en sending nå, for jeg valgte alt av her, av TV2 om liv etter degene. Og her så en ung, ja, hon for å bo i fjørete nå, men hver 14 år gammel da hun fikk meningitis, og det faktisk mistet henne. Og han følte selv bare som forberedt langere borster. Men som nekk var at når jeg frasøkte noen, så opplever hun eisene. Hun opplever bare ljøse og kærleikene og alt det her, og liter og alt, og møter Abbasønnen, og det ferdig jakten tunnelen, men det kom til enda av tunnelen, og nå ferdig 2, og Abben ferdig til høyre, og hun slipper vi, men han truste han inn til venstre, og vakter hun atter i svansjen her, men det har brøtt fullkomlig livet til henne, og her vi sendt hun prater vi 3 andre folk som har opplevd det samme, til hun hever til at andre kiler henne, kan de oppleve, og så hadde så rønt at just en det man kallar for en virtuell reality, ja. Og det mer enn bare telter, det å få okkon ved hjelp av teknikker å komme inn i en tilvære, altså, som filmet. Og hun fikk så en spesialist av øyelsen til at, og hun måtte rette han flere ferier, og han har rakt i dette her, som hon kjente innan uiser, altså. Einmal kan man si at det lyst, men det var mer enn det, ja. Og så leter hon sin nærmeste, og en narkoselakten som har vært til stier, og i 90 og han opplevde at det, eller forjøknet det, og de stand her og hitja, og i ser brillene her, og de får ta det. De opplever verleggene nesten der. Men det som så til å si at så var det lyst for felagstrekk i uisen her. Og det ljøse. Det ljøse som de opplever, de som opplever det her. Og det du ikke sier kvært, altså til lykke mye hver en atrona det ui, til folk, bøtten og voksen og gammel folk, lært og lært, og alle veien, her man dømer, altså lengt etter tøyene, av folk som færen her i rommet, og jeg kunne ikke annerledes være, vi husker om William Johansen. Ja, nett. Tøy at forklaringen kom, det kom i eisene her, men det kunne ikke forklare, det vi kjenner til eisene, det sier bare at det en korslåtning i heilandet som skjer ta i vid før vi færa, og det forklarer seg til, men det forklarer ikke det. Og så husker jeg om William, som fer, det her 3 påskamorgen i Einefors, tushmorgen han Jasrid sitter tjonen her, og hon fylger vi, hon ser bare hvordan pulsen bare fer langer og langer nyer, han fer nere 20, og tar han fer nere 20, så faktisk ikke vever av vent og atter. Ta fer han nere 0. Men hon sitter og bier, hva som helst i hånden og bier, og nå begynner pulsen så han fer opp atter. Og ta han kom opp at han normala, ta vaknar han. Hette tushmorgon. Og han øyla veikere. Og så kommer sluttet over, ta han så kan kommunikere, men bare vi skriva, han får ikke tåsa til han hever, jeg vet ikke, han får ikke tåsa, og skriver, og han forklarer så henne at han ved hinnemennene. Og han sett inn ut av himmelska, og han ser heina Svarthammer, han nevner han, og det var pura naturlig, og heine var ferdig heim til herren, trodde jeg viker og eller også var det. Men så sier han til et som jeg ikke skiljer, så Aline Haberg. Og det som var det helt utrolig ut, og som sier at det ikke mer enn korslutning av heiland, han det samme tushmorgenen som William ligger og strøyest. Ta for Lina i rom. Det fikk hjertet til å pumpe atter, men jeg var ikke lysttegnet. Så han ligger rysjegrusen i Danmark, og ser henne hinnemennene. Faktisk i samme løte som hun kommer her.
Ja. Och här är helt till purasta. Och där ser eisen till att det här var en grund till att jag inte kunde se att bara korslåsningar. Det tog av folk kunde ta så om virskifter som händer längt utanför det. Ja. Rätt. Och här var så det kraftigaste. Ja. Men här är ljus. Och hon lyser ljus på sin mata. Vi alla möbler och liton. Och jag kommer också som räckva vinden tjocken. Kanske han ändå han är av tjej. Ja. För han säger om ett till ljus så tar han som smadronker drucknar. Och för faktiskt så här i Roma. Och kommer in i ett ljus. Och för han så säger om ett ljus att det var spärra ljus. Men ett ljus var stoff. Ja. och han kunde inte druckna ut det. Nej. Så det är så det är så stor antydning för oss människor. Ja. Det som jag så säger vi Louis det här kvalitet hittar just nära. Det är att att uppleva det här. Och vi kunde inte förklara det här. Helt inte från Bibeln kunde vi säga att hatt och de borde inte uppleva det här. Tog jag att det inte tryckvann så vi inte. God är suverän, han gör akkurat det som man vill. Men så säger vi att det har upplevt det här. Det satt i ödla att det var som så ikke tryggvant, ja. Det er ikke det samme som jeg har finnet hele andre nøys. Det er det ljøse som det er veldig snurr seg om. Og vet du hva? Jeg har opplevd ikke at suttje det ljøse her, men jeg har opplevd det vi hele andan innan uime. Ja. En som jeg hørte som jeg har større avskammer med faktisk, da han kom til trygg, ta upplevde han ljøse som faktisk dette stoffet, akkurat som Rekve tog seg om. Alt det underordnet hvordan vi opplever og ikke opplever. Det som Gud sier, det som Jesus sier, vi Nicodemus sier, at fire kunne få her dimensjonen av Guds rysning her og nå, som må ha fått seg nødt. Som er vært da, hvis jeg har tog jeg forteller til det. Ja. At jeg tjekk skola, og jeg gjør det tors først vi. Det er en helt med å være vel, men jeg tog ikke. Jeg tog ikke så gosser ikke som atmer, alt for at hånden så latt. Og jeg stod ikke seg her, og miste øyla kjøtt hovent for skolan, det hadde jeg årsøkt. Så minnes det her at det ikke er søndagsskola. Og samkommende. Ta fenka ta veien akkurat som til å snakke om det. Vi trygg fæta vid. Akkurat, ja. Og ta tryggven kom inn som sånn halt, ja. 11-12 år, jeg tror jeg alltid er nøysnes, det er ikke det, men ta ble det verløy, ja. Ta knappt, ja. Så fenka jeg en annan rocknemat. Som var i andan. Så vi i trønne. Vi trygg fæta vi til heimen skapt vi året gods. Så det som ikke sast det var til at vi som. Så det som sast det var til at vi som ikke sast. Og det var så revolutionerende for meg. Og naturligt at det var tryggven. Og så kom det brukast. Lika mye om det var til det praktiske. Det daglige løyvet at det var til det som jeg skulle doa av sløykon tenkon. Og det åpnet jeg så, alle veier, fire med her. Og dette er sånn øyelig personlig, ha? Så hvis jeg klarer meg vel i skolen, så har jeg ångat kanskje oppleva akkurat dette her som gjør det til at min livslakna ble en verløyke, tog jeg at god hei han og sønn i hånd. Og ikke sjálfur, ja. Og det kan jeg omkant til takk her nok for det, at det ondre hendte, at jeg sa samkomna, at være min skole til det som menka bedre, og selv om det var hins skolen også her, for at jeg lærte at stava og rokna og alt det der, og utan mål som nå i forløyga tid. Akkurat, ja. Men hitt ble det berand og i ødel, og noe løyve. Og det var alt det var.
Och jag tänkte om det inte har han vittspår och Annika gav mig här. Hon är ju också en litet ett land om det här. Allt är kvilla. Och du kan se det i samband med det som Jesus säger i Matteus 11 och 28 här. Han kom här till mig alltid som sträva sig att tungt att bära. Det ska göra det kvilla. Och så säger han det här. Tøy og mot gaglet, og beremot løtta. Og hva ser han så? Så skulle du finne svalen til krakvile, sier han. Du kan lese så tror jeg versene. Ja. Opp så bare få det ordentlig klare. Ja, han sier her, kom her til moin, at du strever så har tungt å bære, jeg skal gjøre den kvile, tæt og mot artikken, og lære meg tøy spekfører og eimjøkere hjersta. Så skulle de finne salen til kvile, tøy og mot gagnet, og beremot løtt. Hva er nå? Hva er nå først? Altså, alt det som vi kunne kjenne som tinsjante, det er ikke tinsjante og i trygg av han. Det er ikke tinsjante og i andan. Det er latt. Og så stendte du her ved nøkron som det øvet av tog som Heimer sier. Ja. Og som Loven sier, som du leser om i Janne, at just veta så skal du. Og det blir rævlig strøy, at jeg skal selv gjøre et eller annet verska til min egen freds, så er vi en dag i døme, ja. Det blir slett ikke til. Nei, omøvlet. Og så kom inn i disse kvøylene her, det fullkomlige kvøyler, tror jeg. Og mot gaglet, og blir mot løtt. Et lov som aldri i løyven noen hei vilja skifte om vi neka anna. Ta i nå, hitja løyt sin drattretter, og suttjer. Hvordan herren har vært han personer som alle tvinner vil løyt. Ja. Det er fantastisk suttjer, eisne, hvordan allt det här hänger samman, alltså att Jesus kommer ur det himmelska, ur det eviga, ur det andaliga, in i tøyena, och blir människa, för att kunna röka och människor. Ja. Det är helt einfach så störst och ovärderligt. Kvar vid på en eller annan märkliga måte ofta som vant upp till att det ska vara så ätskilt. Det är man ska man ska hålla sig för sig själv och så ja. Men väl att han är god älskar oss som människa, som det hela människa vid ja. Och då är eisnet det här, nu du nämnde att det här vi tog någon tunka här vid skolan till augusta så komma. Men det var ju öland människor som tog som imska veiklägar som allikevel har vusset til å være, man kan si, fjalta skickningar. Ja. Nå arbeider vi leseveikon og ordblind og sånt, og jeg har sett personer, som kjente personer, steg fram, som sier at ordblind er min siktninga, det er min gava, og jeg skiljer det etter håndene. Jeg skiljer det ikke før Arne kom inn og gjør det her, men jeg skiljer det i det. Sjalt jeg vet at det er så øyelig emt og tungt øtje, som tog bedre det er bare mer vanligt. Da. Altså, det er ikke så tabu som vi pleier å si. Sjalt det er stadig tungt da, men det er gode muligheter er det, men her er det nærkere egenleggere vi sånn folkene, som faktisk vid resten av heimen ikke kunne omvære. Det er verleggende. Bare du også om at her, som jeg nevnte jo i 17. Korinthierbrev kapittel 11, ja, att han nämner alltså Eva alltså är rätt för att han så armeren där i Eva sedan där så skulle jag sen huxa när det kan spittlas och väntas för att anfalla till skatt med Kristus. Och så för han in i andra ting och nämner det här. Och så kommer han långt ner och i kapitlen och han löser hur det är en anfall till skatt med Kristus. Virkar og i møtet heimen som han lever i midten. I møtet heimen som har herren til. Og han spyr, hentar spørningen, hvor veikur og han at ever veikur. Og
Kvarren vi valgt avstedt støyd, ta brenner det mer. Og skal så røsa mer, så skal det røsa mer av veikløyka møgnen. Og jeg har ofte hva jeg sier, her som veikløyka møgnen, det er veldig spesielt. Det er ikke det som mennesker vanlige pointerer så inn og løyve, at de er veik og føler seg akkurat lykke ytla som andre, som kom ytla fire i løyvene. Men nu kommer jeg til jeg ser nøye gavene som Herren gjør. At hvis det ikke er nøye gav hansaren som slipper av virka og i løyve akkurat som tryggvandig, altså i andene, så opplever jeg slett ikke at det her. Du opplever ikke at det her, som han sier, at han har ikke ferie miskunnar, han har ikke god allra trøstar, han som trøstar okkon i allra sångdokkere, fire av vi skulle kunne trøsta til som er allsyn strångt, vi trøsten som vi själva vil ha trøsta vi har god. At det er så størst ontor og i det dagliga løyven og i gode, at man kan se fra det. Herren lekker at et hjärsta av vitsa, de som færger seg trångter og nei og deia og vannlokker, alt møvlet. Og du kommer til deg, og hva henter? Det er bare trøsta. Men hva trøsta deg? Det er ikke jeg som trøster deg, men det er han som bor i munnen liggende, som fer fram til samkjensler som skal til, og til kjensler som skal til, for at kjenne seg selv om hvordan rævlig det er, til dømes bare være tidsene og fauten i akkurat sint. Hvordan rævlig det er for i øyn, som har herren og til, og du kommer så til han, og knappt det er så er det vekk. Tog gjør det til åkt ved han, og tog som han har gjøkt noe. Ja, det er så, til at jeg har lukket som lige i hoan, og bakhøtten kan man si, men jeg vil ta oss om et her, som vi ikke har tydelig for inn og inn jo, men det som evangeliet snurrer seg om, det er at vi skulle bli godspøt, men det stekker ikke her. Evangeliet er en daglig praksis i middel mennesker. Hver og han i djøknen okkom, alle som tryggva, ønsker å slippe å sikna alle mulige andre mennesker, og dreie til heitelsøyna. Det er lukket som det som er ujel, og det fyller så nekv i brøvnen. Alla vei. Alla vei. Når man først finner ei og at så ser man det atlastes. Atlastan. Vi har flere fra inn i Atøy, og bare det som du tåser om eisene nå, at det her er eisene endamålet. At Guds rydtje er kommet der, ja, men Jesus fann til himmels, ja, men han sendte rydtje til okkara, og i form av hele andan, av talsmannen. Og her utfra er det så sikkert ikke ganger ut til andre. Er vi fullkommen som mennesker? Nei. Vi er ikke fullkommen, for vi sutter han anlitt til anlitt, og det er ikke i hesenholden. Men du helt det er størst at hans er fullkommen løgje skal være fullkommen i vøykløyka. Jo. Og det sier han Paulus at han var riktig her i 12. kapittel i 17. Korintbrev. Lykken i 3 himmel, har et år som menneskene ikke lov til å tale. Og så kommer han atter her i ørene, og nå slær Angel Satasan. Altså, han fikk en tarn i holdt, til Angel Satan slær til han, så han skulle ikke gjøre seg stauren av en sånn høveåpenbering. Hvor fikk Angelene slå han? Det var sannelig ikke god til å snakke med, men det var Herren som fikk han. Jeg slå han, tog han ikke råd å misse han jo, hvis han ble hastauret av ødelen som han har hørt. Og så brøytes det som er åren totalt. Ja. Og han røsa seg av sin veiklag. Ja, vet du hvor? Så som jeg synes det, til tog at helt fra fattelen og av, så hever ormeren haft sine alternativer at gjøre menneskene livet vi. Men hver kommer det fra? Det er avvoksten av kunnskapertræene som er verleggen deianstræene. Og han så pusker han okkur mennesker, hvis han slipper det, og til slipper han, så lenge vi ikke har en annan herre i rokken, pusker han okkur til å være mer og mer inn og i det som ångat i djeveløyv, til det kommer fra deg. Og så lenge vi talte fast ved det,
det är okkara styrka, ja, men så upplever det inte hans kraft. Och tog blöver, tog hatta blöv vakt. Det naturliga, det som är hållet, det som fortfarande regnar för åken till, det blöv vakt. Tog känna att han vajklägarna, vi känner det och jag själva, vi har inte så kraften som ska till, fint, säger herrarna. Minst inte, hon är det nog mycket, min nej är det nog mycket. Nej, men det är nog mycket. Kraften är fullkomligt vajklägar. Ja, det är allt det stånd. Att det är så välsignat på handamaten. Att vi har omgång chans till att släppa rössakerna av någon. Ja, vi har ända vid den versen och i Rombrevn och när Ettlov och det sista versen här. Och rykdomsdjup vursdom, sa. Ja. Och kunskapar gods. I alltid att det är så en standande att vi åkra nejer och låter jökna av bøypløyman. Og i nei av okken sjálfun. Og i nei av tog at vi vilja tråka okken fram. Ta må vi alt fram om han. Han sier her, det är bara så otroliga hålltäckande att du är god till 22, du är god till given. Ta i öll upp till avlutne, så han kunde miskunna ta med öll. Det är rykdomsdjup vursdoms og kunskapar gods. Hvordan jeg avgrundande er ikke dømar hansara, og avransäkande veir hansara. Du kvar kjent sinne i herrans, og kvar var radjevar i hansara. Etla kvar gav honom fyrst, så honom skulle være givet virlega. Fra honom, vi honom, og til hansar er jo alt. Honom er dårligt og i atlar ever, amen. Amen. Ja. Amen. Skal du begynne på en samgjøk på? Ja, takk. Takk for herre, Jesa løt. Og vi kjenner i okken det som Paulus sier, at han skammas ikke vid evangeliet, tog til kraftgods kvarjen tog til rattsus som tror. Å herre, takk for det her. Takk for herre, at du kjennes vitta. Å herre, som vi tar sitt til det, så takkar vi der for dette versk, som du gjør i jøgnum, det som heter seg som sånne livsoppgaver, jeg får at du et år ute med den falsk. Og takk for at det etnas, takk for at jeg er det her, og takk for at vi kunne komme ut til falsk. Her teg er det. Prøysa vær til for Daniel, takk for dere vinskap, vi tjener og sammen og gjør noen sånne kvar. Og signa til dere koner og dere bøten, og at dere kære, og at mennesker herre, ta be av det om. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesenparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi færre takka for hesefer, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av å redigere Ljøa, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Og Pastor av Gjerstamal som har vært, det kan du finne av YouTube, om du leiter av Ektos Sjønvarsp. Og hesten her pastoren, han kommer eisne å være lagt ut her, og han kommer eisne å være senter av Tjej Kristelig Kringvarsp. Så en annen for tusen takk for hesefer.